Man på väg på mästerskapet är ju inte på det här sättet han vill erövra det, det förstår jag. Det är en nionde plats för den förare som jag tycker är imponerat allra mest. Det säger jag inte bara för att han åker vara i ledningen med 267 poäng mot Pavlus 236. Utan vi har sett många väldigt vassa körningar från honom, och det är inte så att han har samlat poäng bara genom att köra taktiskt och säkert, utan han har verkligen varit aggressiv och tagit placeringar och omkörningar som vi inte alltför ofta ser i Fondervis Racing. Palmer var mycket stark, speciellt i inledningen av säsongen, och såg ut att vara på väg mot en ganska enkel titel. Men Stålman, som alltså är ny för årets serie dessutom, och helt för honom nya banor, har övertygat mer och mer. Men som sagt, nu är det sjunde respektive nionde plats, och de här båda är på väg emot, och det är väl kanske inte riktigt vad de vill vara. Filip Eng och Sergej Afanasjev. Filip Eng från Österrike, Afanasjev från Ryssland. Fortsätter att öka, vilket tyder på att DeMarco Wright håller ett väldigt högt tempo där uppe i kampen om segern. Som kanske som kampbetraktar kommit av sig lite grann här nu när DeMarco har nästan 2 sekunder till godo på engelsmannen. Vad fan är sen då? Ska han göra ett försök? I balansgång här när vi pratar placeringar och poäng, för att Afanasjev vet ju att skulle passera Eng så har han alla möjligheter att få ett sånt avstånd i poäng så att det nästan kan kännas betryggande. Men å andra sidan, vid en kollision då mellan Brett uppe på andra platsen, så kan ju tredje placeringen helt och hållet gå förlorad.
skriker på detta, men en svart och vit flagga är ju bara varningsflagga. Återigen då, ännu mer upplåst höger framhjul för Nicola De Marco från Italien som leder loppet och som satsar riktigt hårt här för att hålla engelsmannen Will Bratton nummer två på sin bil bakom sig. Och varven tickar ner, men det är ändå så pass många kvar att det gäller att hålla fullt fokus framåt och prestera snabba varvtider för De Marco. Man ska klara av den här uppgiften. Exakt samma avstånd i varvet på den 19 av 25. Ja, inga överraskningar, inga positionsskiften. Det har sett ut så här mellan de 10 främsta ända sedan det första varvet, och det är lite synd, för den här klassen har ju annars förmått att bjuda på rätt spännande fighter och en hel del omkörningar också, men det är inte alls fallet den här gången på Valencia-banan. De Marco en gång låser upp avståndet, det är nästan på tusendelande samba så det var vid passeringen när det startade för ett halvt varv sedan. Och då så väntar vi på Ebrahim, den blåa bilen som kommer i bild där. Faktum är att Larish har krupit lite närmare och dragit ifrån den här duon Filip Eng och Sergej Afanasjev. Och så gör vi på med lite ensam nu, har inte längre Belli precis bakom sig. Belli som egentligen har stått för de ändra enda försöken till omkörningar. Och din stolta var ju på ett tag också och försökte passera Belli. Men för övrigt så har det varit ett radband. Yeah.